det var väldigt nära om man tänker tillbaks. Jag fick en sen avbokning 5 minuter innan precis det hände. Jag möter killen i trappan som blev skjuten. Jag hade ju planerat passet redan innan så jag skulle ha stått där med min klient och gjort övning just i det området. Så att ja, man vet aldrig vad som hade hänt. När jag skulle komma tillbaka så fick jag inte komma in igen för då hade ju det här hänt. Jag gick ut en liten sväng och tog lite frisk luft så det var min räddning.